And you ask me, will I leave her? When no flags flew, when no army stood, my lad was born. Tack så mycket! Tack! Vi säger som alltid säger, syns på Hultsfred. Syns på Hultsfred. Eller Emma Boda. My land of the orden. Ni vill sjunga så att det kommer fram. Det är okay. Bra. Men det är så här, how can I leave her? Man ska höra på ljudnivåerna att det ska vara when a hot storm. Ändrar med en liten ljudsänkning. Vad är problemet? Var är då, vilken fras är vi? Sen den sista. Lie around my heart. Gjorde inte ni så ungefär? Ja.